redan när ni står i kön för incheckningen, så kan ni redan där vara beredda med att ha pass och boardingkort redo, så går det smidigare för oss alla. Tips 2. Om ert flygbolag erbjuder självincheckning från maskin, så kan vi starkt rekommendera det innan. Då kan ni redan då hämta ut boardingkort och bagagetag, så går allting mycket smidigare för er sen när ni ska checka in. Tips 3. Var ute i god tid. Det är många som reser just nu. Saker kommer ta lång tid. Det är många som ska till flygplatsen. Det är många som ska checka in. Och det är många som ska igenom säkerhetskontrollen. Så var ute i god tid.